Här gäller det att sträcka på kroppen och inte få arm och ben högre upp än vad övriga kroppen är, utan sträck på kroppen, sträck på kroppen. Det bakre benet kan inåt roteras lite grann så att man får insidan på foten något upp mot taket för att få en rakare rörelse. När man går in och touchar arm, båge och knä emellan under kroppen där, så är det viktigt att man inte tappar ryggpositionen utan man håller den stabil och still hela tiden. Höften parallell med golvet genom hela rörelsen. Sträck på kroppen.